två minuter ner. Och de lånar garaget där borta. Så där är hjulspår och livrörelse och får jag rapporter om. Fin flicka. Körde in på den här sista 20-vägen. Nu reser de sig upp i Magnapp, eller i, vad heter det, efter Margrethe Torp när jag svänger in. Nu! Ja, hittat någon pinne.